Hej och välkomna till podden Samtidigt med mig Tina von Schinkel och Erik Darlin. och Idag har vi en gäst, Mikael Strömberg från Eskilstuna. Välkommen! Får, ja, jag bara, får jag bara flika in en grej? Ja. Det här är alltså avsnitt 228. Va? 228. Mm. Dick Eriksson har varit med i 227 avsnitt på raken. Oj, han... han har inte missat en enda gång, han har aldrig varit sjuk, han har aldrig varit bortrest. Han är... Det, det är ja, vi det, ett, det, det ett vi rekord, men han, han är i Almedalen ja. eh, idag. sista dagen. Men jag, Förlåt, jag vill bara flika ja. in det. Och idag vill jag också säga att det är 7 juli 2022. Men Mikael, berätta, vem är du? Eh, ja, vem är jag? Mikael Strömmer är jag som sagt. Jag är 42 år tror jag. Eh, född 1979, det börjar bli svårt att hålla reda på åren. Jag är medlem i Sverigedemokraterna sedan 2013. Jag är idag politiskt aktiv i Eskilstuna kommun, sitter som andre vice ordförande i kultur och fritidsnämnden i Eskilstuna. Sitter även med i fullmäktigesammanhang i Eskilstuna kommun. Jag är också anställd utav partiet och jobbar idag som riksombudsman för Sverigedemokraterna. Dessförinnan så jobbade jag fyra år för kommunikationsavdelningen. Och Ja, på den vägen är det lite grann. Berätta, vad, vad betyder det? Riksombudsman? Ja, Riksombudsman. Man ja, kan väl ta min tjänst. Jag ansvarar för kommunikationsfrågor egentligen och runt i Sverige och föreläser för våra regioner och kommuner om vår kommunikationsplan i Sverigedemokraterna. Hur vi mm. kommunicerar med andra partier och hur vi kommunicerar gentemot väljarna och så vidare. Spännande. Mm. Får jag flika in också att mm. ni som funderar på att stänga av nu, gör inte det. För att? <laughs> Därför att det här kommer bli ett av Spänn. våra bästa avsnitt. Ja. Det, det, det Micke kommer att berätta här nu, det, det tycker jag i alla fall jag är superintressant. Vi ska mm. prata lite grann om mm. fördelning av resurser mellan olika skolor. Så att vi kommer inte prata någon riksombudsmannajobb. Nej, äh, utan nej, fokus nej. ska vara på skolproblematiken i Sverige. Mm. Ja. Du ska berätta lite var, varför är du här? Varför har vi bjudit in dig? Ja det var väl för att ni inte kunde få tag på någon annan egentligen. <laughs> men, eh... Alla var i Almedalen. Du, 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 du var den tredje vi frågade. Okay, ska säga. De två okay. andra de var, det var riktiga hot shots på Vi stod och pratade här i kulisserna förra veckan och jag tyckte det var så otroligt intressant det du drog upp. Och jag själv liksom, vi har snuddat vid ämnet förut. Jag kan nämna det. Vi, vi tog upp i podden för ett tag sen. Vi refererade till Kvartal som hade gjort en granskning om att man gav ju mycket mer resurser till vissa skolor än till andra. Och Det här har liksom bara runnit ut i sanden, känns det som. Men så tog du upp det igen då förra veckan. Och Du har ju grävt i det här ytterligare. Och Även i din kommun och du har ju väldigt exakta siffror. Mm. Så att vi, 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 kan väl, vi kan väl börja där. Vad är det för typ av pengar som fördelas? Vad, vad, vad kallas de här ersättningarna? Mm. Ja, men först och främst, jag ska säga så här. Jag, jag är absolut ingen superexpert på liksom skolfrågorna i sig. Det är inte mitt huvudområde eftersom att jag jobbar eh, framförallt då politiskt med eh, kultur och fritidsfrågor. Eh, min sambo däremot hon eh, sitter i skolnämnden, eh, grundskolan och eh, hon satt och tittade lite grann på Eh, I vår kommun då så är det Socialdemokraterna, och Moderaterna och Centern som styr tillsammans eh, mestadels för att hålla Sverigedemokraterna ute. Vi är största oppositionsparti i Eskilstuna. Och när hon satt och tittade på deras budget här så blev hon ganska förskräckt för då noterade hon någonting som, som varken hon eller jag kände till sedan tidigare. Att det finns någonting som kallas för socioekonomisk ersättning i skolan. Alltså skolpengen den fördelas eh, mellan de olika skolorna och är den samma per varje elev. Men däremot så har man då kommit på den finurliga lilla idén att man kan ta en viss procentsats utav skolpengen och lägga den i en pott som heter socioekonomisk ersättning som fördelas utifrån olika typer av nycklar. Och det här är någonting som förekommer då i, i väldigt, väldigt många kommuner runt om i, i Sverige. Jag vet inte hur många men det är väldigt, väldigt många kommuner som det förekommer i. Men de här nycklarna de, kan, de, de, de ser olika ut överallt i princip. Men allt som oftast så kan man väl säga att det är ett socialistiskt tankegods bakom det här på något sätt. Och Tittar vi på Eskilstuna kommun som återspeglar mycket hur det ser ut i andra kommuner också då, då, då är det ju det att man utgår ifrån att Eh, barnens föräldrar eh, Hur de har det liksom med utbildning, om man pratar bra svenska och så vidare. Och så vidare. så eh, om vi ser så här, mina barn De är fyra och sex år gamla, de har gått på förskolan i, i Kvicksund. Och eh, mina barn då, de är värda 204 kronor per barn och år. I så kallad socioekonomisk ersättning. Precis, I den socioekonomiska ersättningen så är de värda 204 kronor per barn och år. Mm. Tittar man då på ett barn i ett av de här eh, utsatta områdena som man, som man säger eller prioriterade områdena som Socialdemokraterna, Moderaterna och Centern kallar det för. Då. Eh, får jag avbryta här? Ja, absolut. För att, för att vi, det här YouTube-avsnittet läggs upp live. Vi, vi kan inte se när det kommenteras men eh, ni som tittar på det här live Gissa. Skriv. Skriv vad ni tror. Ja, I det kan vara ganska intressant. Eh, två, för... Eh, vad sa du? 204 kronor. 204 kronor. Ja. Ja, kontra vadå? Ja, det är mina barnvärde liksom. ja. 204 kronor per barn och år. Mm. Och då, jag, jag brukar ju ställa den här frågan när jag är ute i våra kommunföreningar. Liksom, hur, hur mycket tror ni att ett barn i ett av de här utsatta områdena... Eller ja, prioriterade områdena. Prioriterade områdena av Socialdemokraterna, Moderaterna och Centerpartiet. Och De är prioriterade i den bemärkelsen då att man öser pengar. På vartenda politiskt område så bara fortsätter man att ösa hur mycket pengar som helst över de här utsatta områdena som är prioriterade. Och Då, då brukar folk säga det att om, om, om mina barn är värda 204 kronor ja, men då tänker de så här, ja men då kanske de är värda dubbelt så mycket i de här utsatta mm. områdena. Ja, men Ja Lite mer säger jag. så här. Va? Är det mer? Ja men gissa, Fortsätt gissa. Så här. Ja, men 400 då? Ja, det är mer. Va? En tusenlapp? Ja, du kan fortsätta. Du kan fortsätta. Liksom. Ja, men vad, vad, 5 000? Mer? mer. Ja, 10 000? Det är mer, är det mer? Ja, vad är det mer? Du, du förstår, och, och, och tittar vi på de här siffrorna då för, för förskolan eh, där mina barn går som ligger i botten då, 204 kronor per barn och år och så tittar vi på, på den skola som får mest i ett av de här omsatta, eh, utsatta områdena. De får närmast 16 000 kronor per barn och år. 16 000, och den... 000 kronor per barn och år? Ja visst, och, och är man lite snabb på huvudräkningen, ja. slå ut det här på 100 barn. Det blir lite skillnad. Mm. Men hur många barn pratar vi om då, ungefär, i Eskilstuna? Du har ingen aning om alltså? Hur, <när> Nej, hur många socioekonomiskt utsatta områden finns i Eskilstuna? Eh, ja, alltså utsatta områden så har vi väl tre stycken tror jag och det är väl kanske ett fjärde eh, på gång. Eh, och sen i varje sånt här område så finns det ju ett flertal eh, förskolor och skolor och så vidare. För det ser ju likadant ut i skolan som det gör i förskolan. Eh, tittar vi på Eh, årskurs 1 till 3, jag har det här framför mig också, så är det Mesta skola i Eskilstuna som, som får lägst ersättning. Och de får 484 kronor per barn och år. Och, eh, tittar man då på Fröslundaskolan så får de 23 370 kronor per barn och år. Alltså det är, ju, det är helt sanslösa skillnader. Och då undrar man, hur på vilket sätt används de här pengarna då? I så fall? Ja men det undrar ju vi också. Mm. Och, eh, det är ju det. Man, man För... har ju aldrig riktigt gjort någon eh, vad ska vi säga, eh, kontroll över hur de här pengarna används tror jag. och att de används på rätt sätt och att de verkligen, verkligen gör effekt. Man gör inte det. Det finns ingen kontroll. Nej, inte som jag känner till eller som jag har fått information om. Så, så vi i Eskilstuna vi har motionerat om det här istället. Att vi ska se över hela det här systemet för att se liksom, är det rimligt att de här skillnaderna faktiskt finns. Är det rimligt ja. att vissa barn praktiskt taget blir utan någonting medan andra får hur mycket som helst? För tittar vi på mina barns skolgård till exempel inne på, på förskolans område. De har inte ens en gungställning. De har liksom ingenting. Och så åker man ut till ett annat område då, där de får hur mycket pengar som helst. Ja men då kan de närmast hälla guld ifrån sina guldställningar. Äh, guldställningar? Guld. guldställningar. <laughs> ja, men äh, det, det, det är helt vansinnigt, eller hur? För Det, det handlar om miljontals kronor på ena stället och så är det 20 000 på men, andra. Men allvarligt talat, pengarna måste gå till någonting. Är det till tolkar eller vad är det, används det till? Eh, ja, precis. Alltså, eh, så här är det, att de här pengarna som, som skolan får i socioekonomisk ersättning, det är rektorerna på skolan som själva får välja vad de här pengarna ska gå till. Mm. Och eh, jag som sagt, jag vet inte vad de här pengarna har gått till. Det går säkert till några extra lärare, till tolkar, till lite eh, smått och gott som rektorerna själva tycker känns rimligt och bra. Men vi vet också att deras skolgårdar ser ju fantastiskt mycket trevligare och bättre ut än vad de gör i de här andra områdena som kanske inte har fått en uppfräschning sedan 90-talet. Det, det, liksom det, det är en enorm skillnad. Alltså 100 elever gånger 16 000, det är ju eh... 1,6 miljoner om jag inte räknar fel eh, per år. Så att, eh, det, det, ja, det, det ma, ma, Man kan få väldigt mycket gungställningar för, för de pengarna. Men det här är bara kommunala alltså. skolor vi pratar om, eller hur? Eh, eller? Även fristående skolor är väl inräknade i det här på något sätt tror jag. Jag vågar inte svara för på, nu det, vill du komma in på det. Här. Det måste ju vara marknadsskolorna som får de här 16 000. Är det inte så? Vi tänker lite lika där Tina, du och jag. För att jag tänkte ju så här. Om det hade varit en friskola som hade fått 1,6 miljoner kronor mer per år än alla andra skolor. Då hade det blivit ett sju liv. På politikerna, men här, här slänger man bara iväg pengar utan någon ja, diskussion och, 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 och liksom tycker att det, det är bra. Alltså jag, jag undrar, så här, vilken svensk skattebetalare tycker att det är bra att de egna barnen får mindre pengar än andra barn? Var, var ligger rättvisan? Och det är så här, vi vet ju också fasit här av de här förskolebarnen de kommer upp i låg mellanstad. Ja, det här kanske var i och för sig grundskolan. Vi, vi, vi blandar och ger lite grann här. Men, men när de här grundskoleeleverna kommer upp och ska börja gymnasiet. De har ju sämst prestation. Det är ju, det är ju, det är ju färskt, som man säger, mm. elever som kommer in i gymnasieskolan från de här områdena procentuellt sett. Och sen när de ska börja arbetslivet, ja då underpresterar de också. Så att här slänger man iväg då miljontals kronor till föga nytta. Eller, eller menar Socialdemokraterna, Moderaterna och Centerpartiet att det skulle sett ännu värre ut om man inte hade öst de här miljonerna över de här skolorna? Vad, vad tror du, Mika? Hade det sett ännu värre ut? Det vet inte. Eh, nej, nej, men det är, ju, det är ju precis det och det är därför vi i Eskilstuna har valt att lägga den här motionen om att utreda eh, hur de här pengarna används och eh, hur, hur väl det faller ut egentligen. Eh, ska man fortsätta att ösa pengar? Eh, alltså lyssnar man på de andra partierna, alltså Socialdemokraterna, Moderaterna och Centerpartiet som styr och även de andra partierna skulle jag säga, för det är ingen annan som har lyft det här heller och det är ju knappt det runt om i hela Sverige. Det är en väldigt känslig fråga att ta tag i och, av någon anledning. Ni vet, ni vet ju hur det är, liksom. det är som, precis som invandringsfrågan för ett par år sedan. Man, man kunde knappt nämna den utan att folk gick fullständigt bananas. Och det, det här är en sån fråga igen. och eh, Du var inne på det, liksom, det, här, det här gäller alltså socioekonomisk ersättning, eller gäller förskola, det gäller ettan, tvåan, trean, hela vägen upp till nian. Så det är ju förskola, lågstadie, mellanstadie, högstadie men du får jag fråga, mm. hur sätter man det här, de här beloppen? Du pratar om nycklar. Du, är det någon som vet? Vad finns det för parametrar ja, som man tar är, hänsyn de, till? Precis, parametrar, nycklar. Nu använder jag mm. ordet nycklar men det är olika mm. parametrar som man ska liksom, de kryssar i. Så här. Har du, alltså, ju, ju fler kryss du får i de här olika parametrarna desto mer pengar kommer du få till din skola. Och då, då kan en parameter vara så här, eh, är dina föräldrar högutbildade? Ja, de är högutbildade, då får du inga kryss. Är de lågutbildade, ja, men då får du ett kryss. Då, då är du mer värd, liksom. då ska du ha mer pengar. Mm. Eh, jobbar dina föräldrar och betalar skatt, eh, gör de det så får du mindre pengar. Pratar dina föräldrar bra svenska, då får du mindre pengar. Så ju, ju, ju sämre upptagen i det svenska samhället man är och ju mindre man bidrar, desto mer pengar får man. Så det blir ju liksom att de, som vi då, jag och min, mina barns mamma, vi flyttade till ett område som heter Kvicksund utanför Eskilstuna. Vi vill inte bo kvar i Eskilstuna för att det är så jäkla bråkigt och stökigt. Och liksom det går inte att ha barn växa upp där i princip. Vi vill, vi vill freda våra barn ifrån det. Och då sätter vi oss i ett område, vi köper oss fria helt enkelt ifrån Eskilstunas innerstad. Flyttar ut lite mer på landet till Kvicksund, precis mitt mellan Eskilstuna och Västerås. Och det tillhör ju fortfarande Eskilstuna kommun. Men, men där är det ju så liksom. där är folk har bra utbildningar där rent generellt. Folk arbetar och betalar skatt. Man har ganska bra löner rent generellt. Eh, ja, men ni förstår. Hög utbildningsnivå och så vidare. Så vi, vi får ju inte ett enda av de här kryssen. Så eh, våra barn, på grund av att våra barn, alltså alla barnen i de här skolorna, deras föräldrar gör rätt för sig. De har studerat hårt. Eh, fått eh, bra arbeten, eh, betalar skatt och ja, men, allting det här. Då straffas barn mm. men, men jag tänker på dina grannar då i Kvicksund. Vet de om att det är såna här stora skillnader? Jag menar, I... de, de, de flesta blir ju fullständigt chockerade. Till och med lärarna på skolan när jag har tagit upp det här. Men på, det är få på som känner till det här. Ja, men det är nästan inga som det är känner till det här. Socialdemokraterna har inte om det här och inte Centerpartiet det är ingen, heller. Det ingen, ingen, ingen som vill prata om det. Det är ingen som pratar om det? Nej. Nej. Men det är ju lite konstigt att ingen vill prata om det för om det är så pass stora skillnader i kostnadsersättning eller vad vi nu ska kalla dem för, då borde det ju vara något positivt. Borde ju generera något positivt, vara något bra det här, eller hur? Varför är det då ingen som vill prata om det? Nej, men jag, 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 av samma anledning som med invandringsfrågan tidigare. Det, det, man vågar helt enkelt inte för att man är, man är rädd för hur man ska utmålas. För det är ju, som jag sa, liksom de här nycklarna eller vad vi ska kalla det för nu då, så, så är det ju då barn med invandrarbakgrund som får absolut mest pengar. Och det finns väl ingenting fulare än att ge sig på barn med invandrarbakgrund som redan har det tuffare i samhället enligt den socialdemokratiska eh, tankeidén. Liksom. Men om jag nu ska vara lite socialdemokratisk här nu. Om vi ska ta bort pengarna, vad händer då? Ja men det är det, det är det som är så himla intressant för att jag vet jag har fått den här frågan till mig många gånger. Liksom att, ja men vadå, så här, eh, barnen i Kviksund de, de, de klarar sig så bra Precis. ändå. De, får ju, de går ju ut med jättehöga betyg och då, trots att de inte får en enda krona. Ja men tänk om det är det som är problemet säger jag då. Tänk om det är det, att de får inga pengar och därför lyckas man så bra och här får de så in i helvete mycket pengar och de lyckas så dåligt. Vad händer om vi kapar de här kostnaderna? Kanske det blir bättre där. Ja, Så kan man ju se på det, säger de. så här. Men det är inte direkt troligt. Nej, det är inte direkt troligt. Men vi vet inte. Vi vet inte, för att det görs aldrig någon utredning. Utan varje gång man får ett dåligt resultat i de här skolorna så ser man att oj då, det är bara för att de fick för lite pengar. Det är svaret hela tiden, oavsett vad det gäller för fråga i samhället egentligen. Tittar vi på skjutningarna som vi har massor av i, i Eskilstuna så är det ju på senare tid då, så är det ju precis samma sak där. Och då, då går man ut så här: vad, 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 vad tror ni att det här beror på? Och så frågar man lokalbefolkningen, och så är som så här, vi, man satsar för lite på oss. Liksom. Man för lite på oss. Så här, vad menar du med att man satsar för lite på oss? Fick vi åtta miljoner? Jag hörde något radioinslag på P4. Så här, fick vi åtta miljoner? Jag skulle kunna göra något väldigt bra i det här området så att barnen och ungdomarna hade något att göra. Det är bara 8 miljoner, ja men självklart. Och då tittar man på hur mycket pengar man har satsat i de här områdena liksom de senaste två decennierna, åtminstone liksom 20 år tillbaka i tiden. Då har ju de här områdena fått enormt mycket mer pengar än vad alla de här andra områdena har som inte får en enda krona och som det inte sker en enda skjutning i. Så vad beror det på att man har ungdomar och barn som beter sig riktigt jäkla dåligt i vissa områden trots att de får massor av pengar, har massor av fritidsaktiviteter, har massor av fritidsgårdar, har massor av... Liksom man satsar stort på dem hela tiden, de har varit prioriterade hur länge som helst. Medan barn som är totalt bortprioriterade av politikerna från Socialdemokraterna, Moderaterna och Centern, de sköter sig ändå. De sköter sig ändå. För ett par år sedan så fick eh, vi ett mail skickat till oss. Nu babblar jag på här. För ett par år sedan fick vi ett mail skickat till oss från en, en, en mamma som var lite upprörd. Eh, hon skickade det till eh, våran ordförande i Eskilstuna, tror jag, eller om det var till gruppledaren. Eh, det skickades vidare till mig för att jag då är andrevis ordförande i kultur och fritidsnämnden. Och det här gällde liksom hon hade frågan eh, om varför det inte gjordes någonting för, för barnen ifrån kommunens sida i Kvicksund. Eh, och hon hade varit i kontakt med tjänstemännen då, eh, i, i Eskilstuna kommun för politikerna. Och, eh, hon hade ställt frågan varför spolar man inte isen i Kvicksund när man gör det i många andra områden. Och då, De områdena där man spolar det är ju liksom Lagersberg, Fröslunda, Årby, Ja, Alla de här prioriterade områdena mm. eller utsatta områdena, vad man nu vill kalla dem för. Eh, och varför får vi inga lekparker när det byggs i alla de här andra områdena? Och hon fick ju svaret då att eh, ifrån tjänstemännen att de här prioriterade områdena de var prioriterade och gick först och om det blev någonting över så skulle man eventuellt kunna göra någonting i de här andra wow, områdena. Wow, Så det var uttalat så ja, att ja, ja. ja, prioriteringsordningen skulle gå till Ja, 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 ja. ja absolut. Men man, är det inte så att man, det ligger lite i sak, eller inte, Det ligger lite underförstått från vänsterkanten och eh, nu räknar även Moderaterna till vänsterkanten här. Eh, att eh, man tror att ja, men om man inte gör någonting i, i Kvicksund då, då, då löser föräldrarna det själva. För de är så duktiga. Jo, det är klart det är så. Mm. Det, och, och man gör ju det också. Mm. Man blir tvungen att göra det. Men va, ärligt talat, vad är det för synsätt då? Att se att eh, de här barnens föräldrar i de här områdena, de tar hand om sina barn. De ser till att de får det de behöver. Medan i de här andra prioriterade områdena, eller utsatta områdena, då ser man det som att deras föräldrar, de kommer inte göra någonting utan att vi ifrån staten eller kommunen går in och hjälper dem med precis allting hela mm. tiden. Ja, det är ganska föraktfullt att ha en sån låg syn eller? på vissa typer av människor. Men Menar du verkligen att Moderaterna skulle vara Vänsterpartiet? Menar du Nej, nej, Ställer man upp på den här fördelningsmodellen, då är man ju vänster. För det är så här, förr i tiden så försöker man uppnå rättvisa genom att behandla alla lika. Men när socialismen kom in på arenan då försökte man uppnå rättvisa genom att behandla alla olika. Och om Moderaterna lånar sig till det, då är de också socialister, i alla fall i den här frågan. Jag håller med. Så att, det var... Men det var intressant. Mm. Nej, jag skulle säga att de är, de är bara ryggradslösa. Så, så kan det också, också vara. Men jag, jag tänkte på det här också, det här med att servera allting på ett silverfat. Jag, när jag var yngre då, jag menar jag såg min pappa, han berättade om sin uppväxt och den var ju väldigt tuff. Liksom. Han gick i skolan i sju år, sen var det bara ut och jobba. Eh, och eh, när de skulle då åka skidor på vintern, nej, men de hade inte några skidspår. De, de fick ju spåra själva. Och sen när de hade spårat klart och fått ett skidspår, ja, då var de som trötta så att de orkade inte åka någon skida. Och då började det snöa också. Ja precis. Det var inte något, något handikapp, det, det den uppväxten var ingenting som låg honom i fatet. Tvärtom, han blev en otroligt framgångsrik företagare i mina ögon. Det finns ju naturligtvis mycket, mycket mer framgångsrika företagare än han, men, men i mina ögon så var han otroligt lyckad. Och jag tänkte så här när, när den här invandringsvågen kom 90-tal och, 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 och man har ju liksom växt upp i det här samhället att vi har en stor, ganska stor grupp invandrare och att, och, och att de har det svårt. Då har jag alltid tänkt så här. Men, om några år, 10-20 år, och sådär, då är det de som kommer vara företagsledare, framgångsrika och liksom inte gå tjänstemannabanan för att de då liksom är diskriminerade. Eller var, eller har liksom, ja, min pappa till exempel, han kunde ju inte gå tjänstemannabanan för han har, han har ju gått i skolan i sju år, det var ju omöjligt. Och så tänkte jag, det kanske blir likadant för de här. Men om man gör på det här viset, att så fort de ska göra någonting Ja då, då serveras det bara på ett silverfat, du behöver inte ta några initiativ alls överhuvudtaget. Man kanske faktiskt skulle testa att, nej men vill ni åka skridskor? Spola i egen is mm. mm. Men Jag vill bara tillägga att det är ju nästan vedertaget att alla problem ska ju lösas med mer pengar och mer resurser. Jag, tänker på att jag lyssnade på en intervju med SVT, tror jag. intervjuade Ulf Kristersson. Och då var frågan till honom så här... Hur mycket, hur mycket pengar lägger ni på det här området? Jag kommer inte ihåg vilket område det var. Det var, alltså, det var så vedertaget att man ska lösa ett problem genom att lägga mer pengar. Mm. Mm. Och, och, så det ifrågasätts ju aldrig. Eh, om pengar löser problem. Vi, vi är ju inte ens en gång där utan vi tar ju för givet att Allting ska lösas med ja, men det, pengar. Det är liksom svaret på precis ja. allting hela tiden. Och, och, och Återigen, det är skolan. Det går inget bra för de här barnen i deras skolor i de här utsatta områdena. Och Då ser man svaret som, bara vi ger dem mer pengar så kommer det att lösa sig. Mm. Och Då öser man pengar. Och Lyckas man ändå inte då, nej, men då är det för att man har gett dem för lite pengar. Och Tittar man på, eh, på oroligheterna som är i de här områdena med gängkriminalitet, droger och skjutningar. Eh, varför, var, varför ser det ut som det gör? Ja men de har inte fått tillräckligt med pengar, bara de får mer pengar så kommer det bli bättre. Vi, vi, vi ser till att ge dem eh, ännu fler fritidsgårdar och att de kan ha eh, olika eh, möjligheter till att spela in musik och olika studios Så det, det ska vara det ena och det andra och det tredje, mötesplatser här och där. Medan i andra områden så finns det ingenting men här satsar man liksom allt under många, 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 många år. De får precis alla pengar i princip. Och, eh, Eh, vad blir resultatet? Ja, inte har det blivit någonting bättre. Nej, och och det är möjligt att det hade blivit ännu sämre mm. om det inte var så, men, men det vet vi inte. Och, och jag, alltså någonstans så känner jag så här, jag vet inte hur ni gör, med, med ni har barn eller hur? Mm. Eh, och jag har två barn. Eh, när jag uppfostrar mina barn, då är det så här att gör de någonting dumt då blir det liksom då belönas de inte med en ny iPad eller massa godis eller någonting utan det är snarare tvärtom att sköter du det inte då får du inte ditt lördagsgodis sköter du det inte så så kanske du inte får titta på tv kväll eller gå och lägga dig tidigare ni, ni, ni vet liksom så här och sen kan man även köra med moroten att är du riktigt duktig nu och äter upp din mat så kommer du få en glass efter maten eller någonting sånt Så man kör med både lite pisk och morot om man vill kalla det på det sättet men det gör man inte från politikernas sida här utan då är det den som skriker högst och den som beter sig absolut absolut mest allra illa. Den kommer att få allt. Eller hur? Hela tiden. Det är ju verkligen sjukt. Ja det är verkligen sjukt. Men det är den här låga förväntningarnas rasism. Det är det hela hela tiden. Ja, vad tänkte du säga? Ja, antingen får du säga någonting. Jag tappade Då kan jag fortsätta. Jag kommer på, apropå pengar, man pratar ju väldigt lite om, istället så pratar nästan aldrig om vad är det skolan står för och vad är det skolan lär ut. Och det är ju att titta på läroplan. Vad jag förstår så är läroplan förändras ju hela tiden i Sverige. Det måste kosta enorma pengar att sitta och ändra på den här läroplanen hela tiden. Men det är väldigt lite att prata om kunskap, om svenska värderingar, om samhällsstruktur, hur den är uppbyggd, vad vi har för skyldigheter och så vidare. Den typen av kunskaper pratar man aldrig om och det är ju ingen kostnadsfråga. Nej. Vilken, var man lägger fokus i skolan. Absolut ingen kostnadsfråga. Nej, men alltså, det finns nog hur mycket som helst att göra inom skolan. En, en, en väl fungerande skola ger ju en väldigt bra start i livet för alla barn. Så är det ju. Och sen någonstans så tycker jag att eh, det, det är rimligt att ha den utgångspunkten att det ska vara en likvärdig skola för alla. Eh, och det, det menar man ju att det är så det ska vara. Men frågan är liksom, är det likvärdigt likvärdigt om ett barn är betydligt mycket mindre värt än, än ett annat barn rent ekonomiskt. Eh, jag, jag tycker nog inte att det, det kan vara de stora skillnaderna. Och Sen så får man ju titta på vad, vad stoppar man in i ena änden och vad får man ut i andra mm. änden. Eh, här har man uppenbarligen misslyckats och det ser ju likadant ut över hela Sverige i princip. Så det, det är en fullständig katastrof. Man måste ju börja titta på andra saker. Vad, vilka, vilka olika skruvar behöver vi börja skruva på för att få ut någonting bra ur alla skolor? För alla barn behöver ju samma förutsättningar åtminstone då med Eh, eh, med ett eh, lite blädderblock, en räknebok, eh, en penna, ett papper, suddgum och så vidare. och så vidare, och så så vidare, vidare. Det mest basala måste finnas där. Och när jag pratar med, eller pratade med eh, lärarna på mina barns skola så, så frågar de sig, ja, men, eh, Känner ni känner att ni har ekonomi för att göra liksom, allting som ni skulle vilja göra för att göra så bra som möjligt för eleverna att lära sig. Liksom, ja, Ja, men de, de är så nöjda, de är så nöjda så här, när man frågar inledningsvis. Så vi, får, vi får hitta på. Liksom, så är det friskola eller kommunalskola Det är kommunalskola mm. Vi har haft dem på friskola också. Uh, vi tyckte det var fantastiskt bra med, med friskolan. Men på grund av att vi flyttade från det området då till, till Kvicksund så valde vi den skolan. Och Det är, det är också en väldigt, väldigt bra skola, ska jag säga. Men, mm. så, så jag har inget problem med något av dem på det sättet. Lite mer uppstyrt skulle jag säga att det är på, på den friskolan vi gick än på den kommunala skolan. Men det funkar bra för våra barn i alla fall. Mm. Men i alla fall och då, då börjar Åter till lärarna då, så säger han så här men om ni hade mer pengar, skulle ni liksom säga nej till det då? Eller skulle det inte finnas någon användning för det? Liksom man får nästan dra det ur dem så här... Ah, nej, men det är klart att eh, man, man säger aldrig nej till mer pengar. Nej, men, okay. gör det. Under de åren som du har jobbat där, är det någonting du känner att liksom, hade vi haft de här pengarna så skulle vi ha gjort det här med barnen? Och då börjar de här idéerna komma. Liksom. Såhär, ja, nej, men det är ju klart. Såhär, eh, ja, ni vet, och då, då, då börjar de prata om sådana här saker. Och jag säger då, men kan ni, kan ni inte göra så här att ni, liksom, när ni kommer på någonting som ni skulle velat gjort och eh, som ni skulle kunna ha gjort för barnen om det var så att ni hade mer pengar, skriv ner det på en lapp bara. Skriv ner det på en lapp och så sammanställer ni det så kan vi föräldrar få ta del av det vid ett senare tillfälle. <laughs> Ursäkta. Och sen så, så tittar vi på det här och sen får vi försöka sätta lite, lite press mot politikerna för att se liksom om, om det finns utrymme liksom för att göra ekonomin större för den här skolan. Oh, nej, men Det vore ju fantastiskt bra, det vore ju jättesnällt. Så här. Och, och ni förstår. Mm. Men, men det är som att eh, man vill inte vara en belastning på något sätt. Man vill inte säga att eh, vi vill ha lite mer pengar och sådär. Och, och, och när jag berättar om att då för, för de här lärarna och andra föräldrar som även var på plats så att ja, men andra skolor de får ju betydligt mycket mer i den här socioekonomiska ersättningen. Så, va, va, vadå, så här, va, vad är det för någonting? Det är ingen som känner till det. Och sen efteråt, efter att vi hade pratat om det där så, så var det några föräldrar som kommer fram och säger det så här. Du, det var väldigt intressant det här du berättade om den här att vissa skolor och vissa barn är mer värda. Eh, men kan det verkligen stämma? Jo men det stämmer. Det stämmer. Liksom, jag, jag har siffrorna på det. Det står i Socialdemokraterna, Moderaterna och Centerns budget. Det står liksom uppspesat. Eh, ja, men du, det, det låter helt otroligt. Kan man få ta del av det där materialet? Och sen så skickar man båda materialet. på så här Nej, men vad fan? Det, det kan inte vara sant. Det kan inte vara sant. Hur kan det vara på det här sättet? Och sen går de i sin tur de här föräldrarna till sina arbeten och så börjar de prata om det här. Mm. Och folk på deras arbetsplatser de reagerar ju precis likadant. Så här. Nej, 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 det där kan inte vara sant. Det är bara Sverigedemokraterna som smittar på. Liksom, du förstår, eh, Nej, men det är sant. Det är sant. Så här, har du papper på det? Ja, så, då har jag ju fått skicka ut papper till de här då. Eh, till alla. Och det ligger ju uppe på nätet också så man kan gå ut och kolla på det. Eh, Socialdemokraterna, Moderaterna och Centerns budget. Eh, för det är klippt och skuret rakt ur där. Eh, och alla, alla reagerar på precis samma sätt. att Det kan inte vara möjligt. Det kan inte vara sant. Hur kan det vara på det här sättet? Och det, det är ingen som känner till det. Mm. Det är liksom bara en vedertagen sanning att det är på det här sättet. och eh, det kommer någonstans som jag förstår ifrån SKR då statens eh, kommuner och regioner eh, att det ska finnas en viss differens beroende på eh, ja, de här olika eh, nycklarna som vi pratar om. Eh, men som jag förstår det så, så står det inte specificerat liksom vilka skillnader det ska gälla. Jag, jag kan ju se liksom att om det var så precis som, som när jag frågar folk liksom att mina barn är värda 204 kronor per barn och år och så frågar man folk hur mycket tror det ett barn är värt i det här området. Ja men det är dubbla. Ja men runt 400 kronor då. Ja men det kanske skulle vara rimligt. Jag, jag vet inte och det, där, det är just därför vi vill göra den här utredningen. För att se är det rimligt? Det kan ju inte vara rimligt att ett barn ska vara värt 204 kronor medan ett annat barn är liksom värt 24 000. Eller vad det kan tänkas vara. Då. Eh, så, så det är helt vansinnigt. Då tittar vi, på, vi var inne på det här tidigare med eh, årskurs 4-9. Där Kula skolan har som lägst då 630 kronor per barn eh, och år. Och så har vi Fröslunda skolan på närmare 25 000 per barn och år. Det är ju enorma skillnader. Eh, tror ni att det går bra för Fröslunda skolan i, med nej. deras resultat i skolan? Låt mig tänka en sekund. Eh, nej. <laughs> Nej, det gör ju inte det. Eller jo. Eller nej, det beror på lite grann hur man ser det. Och då det pratar att... du betyg nu? Ja, men jag, jag, jag pratar... Eh... Eller? Vad pratar du? Ja, delvis betyg. Mm. Eh, men eh, vad är betyg? Det är ett mått på hur bra det går i skolan. Liksom, mm. På något sätt, hur mycket man har lärt sig och så vidare. Och eh, då, då gjorde ju faktiskt i maj, det är ju bara, eh, vad är det, det är, det är juni nu, så det är, det är juli. juli. Det är en månad, juli. Ja, en ny månad sen. Eh, ja, men två månader sen. Eh, så, så gjorde ju SVT ett eh, reportage ifrån Eskilstuna, just Fröslundaskolan som, som är ett av de här områdena. Som, som får fick... exakt hur mycket? Ja, de fick, de... Ja, då, då, de fick, fick de 16 000? Eh, eh, nö, närmare 25 000 kronor ja, per elev. Dina ungar för 200 spänn? Mm. Ja, men det här var fyran till nian. Det var mm. ju då, som låg, låg, Kjula skola på 630 jämfört med närmare 25 000. Och då går man in och läser på SVT här, eh, och då, då gäller det just den här Fröslundaskolan. För man, man, man är ju så himla nöjd nu. Nu är man så himla nöjd för att nu har man kommit på hur man ska höja elevernas prestationer eller betyg. För de här 23 000? Ja, det, det är inte för de pengarna. De, de, de pengarna rör sig inte i det här. Men man är väldigt nöjd mm. över att man, man har liksom kommit på hur man ska höja deras betyg. Och eh, det är att man slutar ta proven på svenska. Ja, vilken bra idé. Är det ett kvitto på att det går bra för eleverna i skolan. De att man måste alltså? ta deras prov på deras mm. eget hemspråk. Så Det kan alltså rimligtvis då vara ett prov på fem olika språk. Så för alla de här så satsar de inte ens en gång på att de ska läsa svenska? Eh, ja, det gör de ju säkert, men resultat, är resultatet det. är ju ja, vad ska man säga, katastrofalt om man i slutändan måste ta provet på ett annat språk än svenska. Och hur väl kommer man att lyckas i svenska samhället om man inte ens kan göra sitt prov på svenska i skolan? För att alla är väl närmast överens nu om att svenska språket är nyckeln in i samhället i Sverige, eller hur? Och vilken årskurs var det provet var? Eh... I... Skandal. Så här står det i SVT, de senaste årens målmedvetna arbete på F6 skolan har gett resultat. Från att ha legat i botten resultatmässigt jämfört med andra skolor har man nu placerat sig någonstans i mitten. F6 skolan alltså. Förskola till sexan. <laughs> ja men exakt och då, då är det alltså att man numera tar proven på andra språk mm. än svenska. Ja, men det är ju precis vad, det berättade jag lite vad DN hade en artikel i, i helgen eh, där en forskare som heter Gabriel Salgren skrivit. Han säger ju att den svenska grundskolan är den bästa i världen justerat för invandringens effekter. Mm. Underbar ni, logik. Alltså, ja, eller hur? hur? Ja. Och, och så att det, om, ut, utan den justeringen då, då är vi sämst. Nej, men det är ju, <laughs> så härligt så att man jävligt. kan skriva så. Liksom, och nu skulle man kunna resonera så i alla sammanhang. Att om man justerar för invandringseffekter på skjutningarna och sprängningarna så är ju Sverige världens tryggaste och mest säkra land. Ja, nej men absolut. Och det är väl som i USA, då. Det, där skjuts det ju minst det om man justerar för antalet vapen i samhället. <laughs> Så det, det här var alltså en debattinlägg i DN. -debatt som, ja. Ja, men, det, men det här med, med att eh, låta eleverna göra prov på sitt moders, modersmål. Då. Alltså det, det finns ju bara två alternativ här. Antingen tänker sig de som fattat det här beslutet att de här människorna ska åka hem. Och det jag, jag kommer inte sätta mig på tvären. Eller så tänker de sig något form av mångkulturellt samhälle, alltså supersegregerat samhälle där man liksom kan jobba och leva i Sverige och, komma och ta sig fram då på ett annat språk än svenska. Parallellsamhällen. Parallelsamhälle. Jag skulle inte ha så jättemycket problem med det om det var typ som i Chinatown i, på Manhattan. Jag var där, nu är det väldigt anekdotiskt men jag kunde inte göra mig förstådd på engelska till restaurangägaren. Han har förmodligen gjort, det var fantastiska dumplings förut. Han har förmodligen stått och gjort dem där sedan han kom till USA och tjänat pengar, betalat skatt men han har inte lärt sig engelska. Och jag ska inte ha så jättemycket problem med det men i Sverige så är det inte riktigt så. De här områdena, det är inte så att de blomstrar företagsekonomiskt. Det är jag tänkte använda ett fult ord här. De här områdena underpresterar och vi majoritetssamhället får hålla dem ekonomiskt under armarna. Så att, jag menar, Det minsta vi kan begära det är ju att de lär sig svenska. Men Det är en stora skillnad med Chinatown. Alltså, de är ju inte bidragstagare. Nej men Det är det jag, jag menar. Jag, jag, jag skulle inte ha något problem. Alltså, som valonerna till exempel. Jag, har inga, jag vet inte om de lärde sig svenska, men de kom hit med ett tekniskt kunnande som låg över det svenska samhället. Tänk om den invandring vi har fått från Mellanöstern och Afrika kom hit och lärde oss grejer. Alltså, från det att vi var liksom på vår nivå så ja, nu, efter den invandring vi har landat på månen och vi har blivit världsledande på mobilteknik och Så, här. Nej, men så är inte fallet. Eh, och, och då tycker jag att ja, om vi nu måste försörja dem, ja, lär er svenska. Det är det, det är det minsta vi kan begära. Och det här som man har gjort i den här skolan, det är så kontraproduktivt så att det finns inte. Mm. Vad säger man där? Ja. Nej, men det? är inte, vi, vi håller givetvis med. Jag vill också lyfta det här, Socialdemokraterna, alltså skolan, vi måste ju säga det, skolan är ju absolut jätteviktigt Det gäller ju inte bara föräldrar som har barn just nu, utan det gäller ju hela Sveriges framtid. Därför är skolfrågan enormt viktig. Den bör ju lyftas. Och Magdalena Andersson hon lyfter ju gärna den frågan. Men hon har ju totalt fokuserat och snöat in sig på själva driftsformen på skolan. Mm, Fokusförflyttning? Det, precis för att jag vill komma fram. Varför gör hon det tror, tror du är Självklart, det är fokusförflyttning. De vill inte prata om sina egna misslyckanden. De har, fullständigt, alltså de har haft åtta år på sig att göra någonting åt den här skolan nu. Och De har fullständigt misslyckats på precis vartenda område. Och så här är det. Det, det är deras främsta metod att slippa prata om deras misslyckanden. De pratar om helt andra saker. Helst eh, någonting helt annat än sakpolitik överhuvudtaget. Utan de kommer med fula, fula ord mot sina politiska motståndare och pratar om vad de andra, liksom ljuger om vad sina politiska motståndare motståndare driver för typ av politik och så vidare. Bara för att slippa prata om deras egna misslyckanden. Och tittar man på skolan just så, så är det ju just det. Liksom, resultaten inte ha, de har inte gått upp utan man håller på att fuskar i olika tester med eh, PISA gjorde man det. Pisa, mm. Det är sånt fusk där man justerar för... Man tog bort en större andel elever som inte talade, som, nej, som inte talade ja, det här svenska som modersmål. Så det, Än man fick det, lov att man, göra. Man, man, man trixar och fixar, det är man världsmästare på i Socialdemokraterna. Och då lyckades vi komma upp lite högre men vi var ju inte av toppen som vi Nej, var när, när, när låg vi i toppen? Var det 70-talet? Ja, okay. Det är nog senare, men, mm. men det är ju en fullständig katastrof. Så är det. Och det vill man ju naturligtvis inte prata om utan då väljer man att prata om andra saker och låtsas som att det stora problemet är skolan. Det är enligt Socialdemokraterna då eh, att det finns eh, privata aktörer inom skolans eh, område som dessutom gör vinst. Eh, absolut, det, det, finns, det finns problem eh, i skolan med vinstdrivande eh, företag såklart. Men att skylla alla skolans misslyckanden på det det är ju bara absurt. Alltså skolan kostar runda slängar vad jag förstår 320 miljarder cirka per år och vinstutdelningen är dryga en miljard. Det är alltså en väldigt, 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 väldigt liten del och sen så lägger Socialdemokraterna hela skulden på det vinstuttaget och det är ju bara det, det är löjligt och det är fullständigt orimligt och det vet de själva. Men det handlar enbart om att syssla med fokusförflyttning så man får prata om en annan sak mm. än sina egna misslyckanden. Erik, vad säger ja, du? Älskar du det här ämnet? Eller? Ja, nej men jag, jag vill bara referera till ett, ett, ett tidigare program i, i Samtidigt. Ett avsnitt där vi tog upp det här med att det faktiskt var Socialdemokraterna och den regeringen Persson som höjde ersättningen till friskolorna. För att från början så fick de bara 80 av vad en kommunal skola fick. Ja. Men de höjde upp det till 100. Och jag kan inte exakta detaljerna men låt säga att det var så här att friskolorna fick då 80% och sen fick föräldrarna själva slänga in resterande. Alltså det är så det funkar på äldreboenden och så där. Det är inte helt gratis utan man får ju betala en viss del själv. man hade den eh, metodiken eller den, eh, ja, då då hade ju vinstuttaget skett från frivilliga inbetalningar, så att säga, och inte från skattemedel. Men, men vad inte från du säga? Det är ju sossarna som har gjort så att det går skattemedel mm. i vinst. Men om jag skulle få en, en räkning, jag skulle sätta mitt barn i en friskola och sen skulle jag få en räkning på 1000 kronor per månad eller, något sånt där, eller 2000 och det är de pengarna som gör att skolan går med vinst, ja, men då är det ju inte skattemedel. Men, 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 men sossarna, ja, ja, men sossan, det, det, det är deras fel att det går skattemedel i vinst. Man, det är sossarnas fel. Man bör i så, ja. så fall börja diskutera hur kan man överhuvudtaget göra om det nu är enorma vinstuttag. Men det är det ju inte enligt det, Nej, mycket, uppenbarligen inte. Nej, det är ju en väldigt liten del. Ja. Och det, det skulle jag säga det är absolut ett stort problem Och om skolorna inte fungerar. Mm. Men är det så att det är fungerande skolor Fine, låt dem ta vinstutdelningen. Mm. Det gör man ju alla andra mm. i asfaltsbolag, i städbolag som städar på skolan, de som levererar maten till skolan. De får ju lov att göra vinstuttag. Där sker ju inga diskussioner kring det här. Nej. Jag förstår, inte, jag Nej, förstår alltså... egentligen inte skiljelinjen. Mm. Men är det så att skolorna inte fungerar, då är det ett problem. Men de friskolorna idag överlag, de som är välfungerande, de går ju bra. Alltså det går ju bra med eleverna som går där. Ja, Förutom må, det... vissa som har då kanske konfessionella skolor. De går inte så bra. Precis, och, och, och det måste väl vara liksom... Nu har ju Sverige landat i att vi ska ha friskolor och de, det är väl ingen som vill avveckla friskolorna Eh, helt och hållet? Eller det kanske det är. Vänsterpartiet, ja. eller? Vänsterpartiet kräver ja. till och med att Magdalena Andersson och hennes gäng ska avveckla friskolorna. Ja. Ja. Vänsterpartiet mm. är oviktiga i sammanhanget. Eller det är de inte eftersom att Socialdemokraterna måste ta hänsyn till Vänsterpartiet, och Centerpartiet, Centerpartiet och Miljöpartiet. <laughs> eh, så med det sagt så ingen kan ju lita på vad Socialdemokraterna står och säger i en enda fråga just nu såklart. Eh, om de säger att de vill skärpa straffen efter valet så ska man ha i åtanke att de ska samma med tre partier som inte vill det. De vill eh, utvisa en massa fler människor ifrån Sverige och de ska samarbeta med tre partier som absolut inte vill det. På precis vartenda politiskt område som de, de nu gör utspel i Socialdemokraterna så vet vi att ingenting av det kommer förmodligen bli verklighet just på grund av att de kommer att tvingas kompromissa, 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 kompromissa med Vänsterpartiet, Miljöpartiet och Centerpartiet. De absolut mest extrema partierna i Sveriges riksdag vänsterut. Mm. Eh, det kommer inte bli socialdemokratisk politik som de står och hävdar nu och det vet Socialdemokraterna också. Därför vågar de vara så tuffa i sin retorik för de vet att det här kommer inte bli verklighet. Vi kommer kunna säga att vi är tvungna att kompromissa med de andra partierna. Hade vi haft egen majoritet hade vi kunnat gjort som vi ville men det, det här vet ju de. liksom. Så det är bara struntprat. Eh, va, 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 jag tänkte nämna mm. någonting annat men nu tappar jag tråden lite grann. Ja, får jag plocka upp en som, ja, som, som jag vill ha med här. Eh, återknyta lite grann till eh, de här pengarna som går till eh, prioriterade områden och eh, om det finns någon nytta med dem. Och Det är så här alla vi som sitter runt det här bordet vi vill ju utreda det här. Liksom. Vad beror det på att eh, vissa skolor och elever där generellt presterar sämre än i andra områden? Eh, och ingen, vi, vi kan ju inte veta, i och med att man inte har undersökt. Vi kan inte veta, Men nu har man ändå börjat lyfta lite andra teorier här. Eh, kommer ni ihåg den här debatten för eh, några veckor sedan eller månader sedan, där man... Eh, föreslog att man helt sonika skulle ta bort betyget F. Mm. Mm. Det är genialiskt. Ja, mm. det, det, Ingen kan få dåligt F, betyg längre. F är alltså underkänt? Ja, precis. Eh, och det, det var då Jag vet inte vad det var som initierade debatten men, men en, en, en ganska tongivande artikel eh, var en, i det här ämnet då, var en debattartikel från läraren Filippa Mannerheim som skrev i Göteborgsposten och jag ska inte läsa upp hela men jag ska läsa upp ett litet utdrag. Det finns också en rätt stor grupp elever, cirka 10-15 procent som inte kan nå godkänt med nuvarande kunskapskrav hur mycket de än kämpar. Maria Refors Lägge, jurist och forskare med inriktning mot offentlig rätt och utbildningsrätt har undersökt svagbegåvade elevers skolgång och de juridiska dilemman som uppstår för dem och lärarna. Dessa elever ligger inte så lågt på IQ-skalan att de hör hemma i särskolan. Men de har en lägre teoretisk begåvning inom normalspannet och kan inte nå kraven för E hur mycket extra stöd de än får. Med de höga kraven på E i kärnämnena och ytterligare några ämnen blir dessa ungdomar helt utslagna i dagens skolsystem trots att de hade kunnat bli utmärkta kockar, snickare, frisörer, barnskötare och så vidare. Istället blir en stor del av dem hemmasittare får psykiska problem och blir en belastning för välfärdssystemet. Och sen citat från den här Maria refors lägger. Det är lite av ett tabu att säga det, men alla har inte den kapacitet till abstrakt tänkande som krävs för att klara högre studier. Och det är inget fel med det. Vissa är snabba, andra är starka, vissa har talang för musik och andra har läshuvud. Ja, men det har hon ju rätt i, ja, sätt och vis. Ja, och då, och då tänker jag så här att anledningen till att man, att man öser pengar över förskolor och lågskola och och mellanstadiet och och, mellanstadie och, så, och, att, och att förskolebarnen i de här utsatta områdena har finare skolgårdar. Jag tror inte att det är för att man vill göra alltså politiker vill göra barnen glada utan jag tror att man ser framför sig att om man nu börjar ösa pengar här i förskolan så får man bättre ingång i lågstadiet och sen blir det bättre i, i mellanstadiet och sen till slut kommer de nå en egen försörjning åt jobb. De kanske kan bli advokater och läkare. Vad det nu är. vad Men om det ligger någonting i vad den här kvinnan säger då är det omöjligt. Att, alltså det, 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 att, att det är en stor del som är svagbegåvade? Ja, alltså mycket av de här pengarna eh, som går till finare gungställningar eller ens att de får en gungställning det kanske är bara re, det, det, det kanske är liksom som att kasta ner pengarna i sjön. och, och Det här måste man utreda. Alltså, vi vet ju inte. Vad, vad beror det på? Att, eh, nu, nu säger inte jag att, att det är på det här Nej. sättet, men, men det är ändå så här. Jag, jag tycker att det är väldigt glädjande att den här artikeln kommer in i Göteborgsposten. För Vi måste vända på varje sten och tänk om, om forskningen kommer fram till det så här. Ja, nej, men I de här områdena, det är så pass hög koncentration av elever som inte är lämpade för teoretiska, teoretiska studier, teoretiska ämnen. Så att här måste vi satsa på att utbilda Men, dem till, till något annat. och Det löser ju inga problem att, att utesluta betyget F. Det gör ju inte, det gör inte saker och ting enklare för dem. Det är ju inte där problemet är egentligen. Nej. Utan man bara kanske utreda, är det så? Är, det en större, är andelen svagbegåvade högre nu än vad den var tidigare. Det börjar man ju först titta på. och Sen börjar man ju titta på, vad ska vi göra? Ska vi starta en ny skolform för de här personerna i så fall de här eleverna om de inte platsar på särskolan? Varför inte? Låt oss ha en, en, en diskussion åtminstone om det här. Ja. Om det är så, men löser det genom att ta bort betyget F det tror jag känns en konstlad väg att gå. Ja, nu, nu var ju det här artikeln handlade om det, men just det här utdraget, jag vill ju placera det i den här kontexten. Eh, oavsett om man tar bort betyget F eller om man bygger gungställningar i guld. Och, om inget hjälper, eh, menar, då kan vi ändå spara skattepengar. Men om, om, det, om det inte spelar någon roll om, om vi öser liksom en miljon eller hundra miljoner över de här områdena. Då kan, vi, då kan vi skippa det och så kan vi lägga de pengarna på de och äldre. Kanske anpassa mm. vår försvarsbudget till mm. NATO-nivån, 2 mm. Vi kan förbättra sjukvården, vi kan förbättra äldreboendet och mm. hantera den här demensepidemin som drabbar allt fler. Och vi, vi kan göra något vettigt med pengarna men jag, jag gissar ju att det spelar ingen roll om vi skulle dubbla de här pengarna. Jag tror att det skulle, de här 26 000 eller vad det var. Mm. Jag, jag tror inte det skulle spela någon roll. Alltså mycket, mycket marginellt. Men det är bara min, Nej, och jag, min jag, jag vill lyfta in det för att de diskuterar väldigt, väldigt ofta i samband med gängkriminaliteten. Vi, alltså Morgan Johansson, Magdalena Andersson säger ofta, väldigt ofta, vi måste satsa mer på skolan. Satsa mer på skolan, eller hur? Mm. Och, och det säger de ju, det är underförstått att det ska mer pengar till skolan, eller hur? Mm. Det får vi anta. Men vad, vad tror ni, minskar det gängkriminaliteten om skolan får mer pengar? Nej men alltså så, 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 som vi pratade om tidigare. Våran motion som vi har lagt i Eskilstuna kommun. Det är att få en utredning kring liksom, vad pengarna har använts till. Vad, de, alla de här pengarna som man har öst över de här skolorna under de här två decennierna. Liksom. Eh, vad har det resulterat i? Har det blivit bättre? Mm. Vad har man använt pengarna till? Och så vidare. För att vi kan ju sitta här och spekulera hur mycket som helst. För att vi har ingen aning. Och det är ingen annan som har heller. Och det har man inte så länge man verkligen går till grunden med att titta på vad används pengarna till, vad får vi ut utav det vi stoppar in. Det, det, det är naturligtvis så politiken måste arbeta hela tiden. Man måste utvärdera precis allting efter att man har gjort någonting. Det är inget konstigt men eh, inom politiken då verkar det som att eh, man behöver inte göra det, för att man har redan en färdig bild av hur saker och ting fungerar. och Då, då kör man sin grej ända in i väggen. Och På precis varenda politiskt område så brukar jag säga så här, för Socialdemokraternas del. Det måste alltid gå för långt innan de ska göra någonting åt det. Eller hur? Alltid, på precis varenda politiskt område. Och så kommer den här sen lite senare att ja, vi har varit naiva. Nej, men Det är inte naivitet. Det är, det är ren dumdristighet att inte se över det man själv eh, gör inom politiken. Varje politiskt beslut får konsekvenser. Låt eh, det utvärderas mm. efter att man har gjort det. Det är inte konstigt är så. Men din motion, eller er motion, då? Berätta vad händer med den? Alltså... Eh, den, är, den kommer att tas upp i, i fullmäktige och sen kommer det här naturligtvis att bli en, en valfråga. Eh, såklart i Eskilstuna, så vi får väl se hur Socialdemokraterna, och Moderaterna och de andra partierna eh, och ställer sig till säger, det Motionen säger att vi vill veta var pengarna tar vägen. Eller ja, vad de, hur ja, de ja de vi vill ha en utredning ja. och titta på eh, är det likvärdigt eh, om det ser ut så här för Skolan ska vara likvärdig. Eh, och eh, Vad används pengarna till och vad har, har resultatet blivit? Och vad tror du, kommer det bli ja eller nej till motionen? Eh, det blir ja. alltid nej. Ja. Vi får inte mer Moderaterna här? Nej, men alltså, jag skulle säga att majoriteten röstar alltid nej till, eller avslår, som man säger, avslår alltid oppositionens förslag. Det bästa som kan hända ur, det är väl att de tar upp motionen själva och föreslår någonting liknande något år eller några år efter. Alternativt att de påstår att det redan är besvarat. Det betyder att man redan håller på med det här. För man kan ju misstänka att många gånger som man har velakt en motion och så där, som, är, som, som rimligen majoriteten även borde tycka är bra så kan de säga så här, ja, men det här det, det är redan besvarat, det här gör vi redan. Och det är märkligt att de då eh, redan gör det precis efter att de har fått in motionen. Så ni, för, ni förstår vad jag är ute och fiskar efter det här. att eh, Det här var så pass bra tycker de. Så då, då tar de det själva. De snor idén och sen så säger de att det är deras egen och sen så, så påstår de att den är besvarad fast man inte har gjort någonting i frågan. Så det är så fruktansvärt oärligt spel så det mm. finns ju inte. Men, men det viktigaste är ju som sagt att det blir gjort, inte vem det är som får igenom men den det. Den retoriken har de lärt sig av Morgan Johansson. Han säger ju alltid att det gör vi redan fast i en annan form då ja. som han tycker är tillräckligt. Bra. Ja, det är... Till exempel med tiggeriförbudet som många krävde. Hur går det nu med Blir det någonting. Nej, vi har redan gjort så mycket åt det. Vi har redan infört massa ordningsförordningar, lokala mm, förordningar. Och mm, så. Mm, ja. nej, men vi var ju en av de första kommunerna i, i Sverige, också, i Eskilstuna kommun som införde eh, tiggeriförbud. Men det var ju tillstånd då. Eh, och du nämnde det där när vi pratade innan mm, om Jimmy vad, vad, Jansson. Mm. Mm. Ja, vad bra att du tog upp bra. Jag måste bara ge en bakgrund till till poddlyssnaren här, alla som inte är superinsatta i politik. Alltså Jimmy Jansson framställs ju ofta, som, är... som är kommunstyrelsens ordförande i Eskilstuna och socialdemokrat. Precis, tack. <laughs> <laughs> um, och han, han nämns ju ibland i samma sammanhang som Christian Sonesson och du vet. så här, Inte kommer, längre, va? Ett nej, tag var det så. Ja, precis. Han Men, tappar sin gloria. Ja, och eh, det... Men är han hårdför? Hur menar du då hård för? Nej, men alltså han, han tar sig upp som ett exempel på en sån här, eh, kommunstyrelsens ordförande som liksom, ja nu ska vi ta tur med utanförskapet. En betongsosse nu... liksom. Ja exakt, och här ska man inte komma till Sverige och inte mm. försörja sig. Du använde ju det uttrycket uppe här innan vi gick in i, i poddstudion mm. så sa du det, ja men Jimmy Jansson, men, men han är väl rätt bra, är han inte? Och min reaktion på det, det var väl bara åh, liksom jag, <laughs> eh, nej för, för, för precis det, det, det är det som så många säger, eh, de tror det. Och visst, han kanske är bra jämfört med många andra socialdemokrater eh, och eh, nu, han inte så hård, nu med kniven mot strupen som är ett talesätt i Sverige. Det är alltså inte på Nej. riktigt så utan det betyder att man är, man är pressad att genomföra vissa politiska förändringar. Och det har Jimmy Jansson blivit i och med att Sverigedemokraterna har gått fram så pass mycket i Eskilstuna kommun. Vi är ju största oppositionsparti. Och Det var också därför man blev tvungen att samarbeta med Moderaterna och Centerpartiet för att hålla oss ute. Vi har stulit massor av Socialdemokraternas väljare. Det är inte länge sedan de var liksom, jag tror att de var 40% för ett par val sedan bara. Men eh, nu är de ju betydligt mycket mindre och eh, vi är ju runt 20% då. så vi får se hur det, bra hur det går. Bra jobbat! Ja men tack, det, det, vi är ett stabilt gäng i Eskilstuna och det, det är väldigt bra företrädare och, och Det har ju fått Jimmy Jansson att röra sig i vår riktning naturligtvis och eh, de vill inte tappa fler väljare. Och då har det ju blivit det här, alltså i, idag står han och säger saker i talarstolen som som vi sa för ett par år sedan bara och då stod han och kallade oss för både det ena och det andra fula ordet och gjorde liksom gliringar om att vi skulle ha kopplingar till det bruna och så vidare. Och så vidare. Men idag så står de ju där själva och säger detsamma och jag tycker det är så fruktansvärt oärligt. Det är så fruktansvärt fruktansvärt oärligt och dessutom så, så verkar det som att han har ju lyckats med den här eh, historieförsköningen utav honom själv som att han i en annan podd här eh, sista måltiden som jag lyssnade på för ett tag sedan så var han inbjuden och eh, jag sitter bara och skakar på huvudet när jag hör vad han säger den där att ja men jag har alltid gått före och jag säger som det är och så vidare och så vidare och så vidare och, så vidare. och att eh, det, det där är ju det där är ju rent jävla skitsnack för att vara helt ärlig han har kritiserat att Sverigedemokraterna så oerhört mycket, så oerhört starkt under många, många, många år när vi har sagt de här obekväma frågorna. Sen helt plötsligt så är det inte lika obekvämt längre. Då kan han stå och säga där att ja, men så här tycker vi och så här har vi tyckt hela tiden och det är vi som tar liksom stafettpinnen, ledarpinnen i det här. Och det, det, det är skitsnack. Han har, han, har varit, han har riktat jättefula ord och dålig kritik mot oss men, men det har svängt de senaste åren med kniven mot strupen. Men du, hur, hur, berätta, hur löste ni det här med tiggeriet? Eh, det äsken? blev ju eh, tillståndskrav på det. Eh, så att, innebär, att inom, vad, vad innebär det? Det innebär att i, i vissa olika områden i Eskilstuna kommun så måste du ha tillstånd för, att, eh, för passiv pengainsamling. Inte hela Eskilstuna? Inte utan. hela Eskilstuna, mm. utan det är runt köpcentren och vissa affärer. Och köpcentrum, där det är mest lukrativt, där det finns mest ja, pengar? Ja, lite grann, lite grann <laughs> så. Ja, men det, det, det någon som har man... sökt tillstånd? Då? Ja, då, det är det. Har de eh, fått tillstånd? Ja, det, det får de ju då, men de får ju betala en viss peng för det. Men då är det ingen mening, då är det inget förbud. Eh, nej, det är ju tillståndsplikt och man kan, man kan köpa sig det. Så, så ni har tiggare i Eskilstuna? Central. Ja, då, det, det finns. Och sen, sen ska Sitter du, de där med Swish Du typ tar Ta det lugnt nu, nu ska ni få höra på det mest fantastiska. Nu vet jag inte om det är så här fortfarande, men, men eh, nu, lite svagt minne, det var ju några år sedan. Men, eh, i alla fall, det, det kostar ju pengar då för att få sitta och eh, tigga. Passiv pengainsamling som sagt. Och det här det, det blir dyrt för en tiggare liksom att ha råd med att betala sin plats och sen kanske inte få in pengarna via, via tiggeri igen. Då. Och, men då, då var det så förnuligt, så jag, jag tror att det var statsmissionen eller någonting liknande som, eh, som betalade eh, alltså tillstånd för att de skulle få sitta där. Och eh, Vilka är stödberättigade av Eskilstuna kommun? Då? Ja, Stadsmissionen ja, eller var, precis, jag, det, var ja, det men det ja. var? Jag är lite osäker på det men, mm. men, men ni förstår sammanhanget. där. Så, så egentligen, va, ja, men, här kostar det pengar. Så här. E, och, Sen är det någon annan organisation som går in och betalar det här som faktiskt får pengar. Som får kommunalt bidrag? Ja. Oh, oh, Härligt. Oh. Oh, oh. Ja men ni, ni förstår ju men, hur, men sitta, hur dum politiken ja, kan sitta vara. Sitter politikerna med swish då? Eller vadå? Eftersom eh, de har tillstånd du, och jag sköter har, om sin bokföring. Och, frågan ja. till mig, jag har aldrig stannat här. Men, men har ni försökt att söka Sverigedemokraterna söka tillstånd bara för att provocera? Nej, Nej? Får... Nej, vi jobbar inte så mycket med provokation. Utan, Nej, eh, men bara för att lyfta hur jäkla galet det här är? Ja, men det, det, det är jättetokigt. Och, eh, sen, sen, eh, vadå, man, man, man får tycka vad man vill om eh, tiggeri. Jag, jag tycker inte att vi ska ha tiggeri på, på Sveriges gator, det tycker jag verkligen inte. Eh, av flera olika anledningar. Men om man nu upprättar ett system politiskt. Så kan man ju inte upprätta ett system som är så dumt att det är så lätt att kringgå. Så att det ändå är liksom kommunen som Men det här är alltså Socialdemokraterna, mm. Centerpartiet och Moderaternas idé om tillstånd? Eller eh, vem som... Ja, precis. Passivt. Eh, ja, Får, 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 jag knyta, får jag knyta upp säcken lite mm. jag tror vi måste börja röra på oss. Vad ja, Är det så pass? Ja, Och precis. Jag, jag som hade massor av grejer att ta upp okay. här. Knyt ja, <laughs> ja, ja, vi, vi har hållit på lite mer än en timme här. Så att, så att det kanske, men men vad, vad kul att du har mer. För att, eh, du får ju hemskt gärna komma tillbaka. Ja, vi tar jag, Ibn Rushd nästa gång. Den släpper vi en vecka innan valet. Ja, <laughs> men det, det, det är bra. Men i alla fall, jo, nej, men det, det är så här, väldigt bra likt det här med tiggeri, för att man har ju sagt att, att ja, men det är inte organiserat eller det är organiserat och så, och så har man tjafsat men som, som väljare så säger jag att jag vill inte ha tiggeri på gatorna oavsett om det är organiserat eller inte jag lägger ingen värdering i det jag vill inte ha tiggeri på Sveriges gator och samma sak här med de här olika beloppen här då ah, vi måste ha en kompensatorisk skola och vi måste så tjafsar man om det liksom det för nej jag som väljare jag vill inte att andra skolor ska få mer pengar än de skolor som mina barn går i. Jag vill inte, oavsett orsak. Så då, då kommer man bort från... Liksom, då, då, då bör, det, för att mycket i Sverige idag handlar om att man bör börja tjafsa om, om annat. Just SEWDO-debatter, som det här med friskolor. Eller inte. Och det är samma sak här. Ja, men om, om, du, om du vill ha en, en rättvis skola i bemärkelsen att alla barn får lika mycket pengar du får rösta på ett visst parti då som, som tycker så. Och vill du inte det, ja, då får du rösta på andra partier. Mm. Bra, Erik. Det var en parallell. Ja, ja. Bra, Erik Dahlin och Mikael Strömberg. Tack för att du kom hit och välkommen åter. Du får gärna prata om Iber och Rushd, det var jättespännande. Tack så mycket. Mm. Stort tack, Mikael. Och tack, tack för tack. att ni tittar på oss. Eller lyssnar. Ja, exakt. Mm. Hej. Hej då.